Ja, Socialdemokraterna kritiserar regeringens sjukvårdsbudget. Vill ni säga lite mer om det? Ja, men vi har ju varit tydliga med att det är en nationell sjukvårdskris. Vi upplever att regeringen inte tar det ansvaret de behöver. Nu har statsministern plötsligt lovat att ingen ska behöva sägas upp. Och då vill vi se konkretion. Vad innebär det här? Hur mycket pengar? När kommer pengarna? Hur ska man säkerställa att det löfte han har gett till Vårdsverige nu blir verklighet? Hur ont om tid är det för att infria det? Men den här sjukvårdskrisen förvärras för varje vecka, för varje månad som går. 5000 människor är idag varslade. Det kommer att kunna följas av ytterligare människor. Varje månadsskifte har vi tjänster som inte återanställs, som inte får nya medarbetare. Det är ett allvarligt läge. Det här försämrar tillgängligheten för patienter och det gör att personalen får det än tuffare och fler kommer att möta stressad vårdpersonal som inte ger en bra vård. Ni pratar om ett utskottsinitiativ. Vad innebär det? Det innebär ju att vi söker majoritet i riksdagen för att kräva av regeringen att de levererar en budget som lever upp till statsministerns löfte. Regeringen har ju gett löften om finansiering. Hur ser ni på de löftena? Men det är bra, det är välkommet. Det är otroligt viktigt i det här läget att ge de beskeden. Men ska det betyda någonting på riktigt? Då behöver man också konkretisera det. Det är inte så att Region Sverige kan leva på ett löfte som inte är värt någonting. Och det är det vi menar, att här behöver regeringen visa allvar. Vi har under det senaste året drivit på för att peka på den här sjukvårdskrisen. Man har vägrat att ta sjukvårdskris i sin mun. Och när man nu börjar ändå acceptera att det här är verkligheten, då räcker det inte med att säga att men vi ska hjälpa er. Utan det är upp till bevis. Det är här och nu, det är på allvar. Vad händer om regionerna inte får de här pengarna? Då kommer deras åtgärdsplaner att rulla vidare. Då handlar det om fortsatta varsel och uppsägningar. Det handlar om nedläggning av olika enheter. Neddragningar i sjukvården. Och det är ju det minsta vi behöver. Vi vet ju att under pandemin så var sjukvården otroligt pressad. De har gjort fantastiskt arbete. Men vi vet att vi har för lite personal och för få vårdplatser. Och där skulle politikens fokus behöva vara. Nu kommer vi längre och längre ifrån en bra sjukvård. Och det är djupt oroande.